finns fyr i sol. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår. Jag har ett hjärta som slår. Föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på. Sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Hej och välkomna till Försnack Sirius. Vi står här i ett sommarvarmt Uppsala på Studenternas och laddar inför match då mellan IK Sirius och IFK Norrköping här idag, som inleder då den nionde omgången av Allsvenskan. Jag heter Martin Malmberg. Vi har ju roterat lite här även i startuppställningen i Försnack. Med mig idag har jag återigen då fotbollskonnässören och inte gamla men i alla fall före detta Sirius-spelaren Oskar Zettergren. Jajamän. Det känns återigen jätteroligt att vara här. Kul att få förnyat förtroende efter Örebro hemma. Det gick ju bra då. Det gick uppenbarligen bra, i och med att man fick frågan att vara här igen. Och vi ska som vanligt hjälps åt här att ställa frågor. Vi ska träffa båda tränarna. Först kommer Henrik Rydström hit alldeles snart. Och sen så kommer vi även träffa Jens Gustafsson från Norrköping. Sen har vi även fått in en liten bonusgäst i form av Linus Hallenius, som ju är omskriven och Norrköpings nyförvärv då. Det blir spännande. Mycket spännande. Varit mycket skriverier om honom såklart. Valet av klubb. Med tanke på vilket avtryck han har gjort i svensk fotboll tidigare. Så att, det ska bli jätteroligt att han kommer upp. Vi har även en tittarfråga idag också. Ska se om vi får in den i bild också. Ni kan klicka på länken där också. Och då gäller det, vilken plats tror ni att Sirius landar på då efter 30 omgångar i årets allsvenska? Så finns det lite olika alternativ där. Så vi är tacksamma om ni klickar i vad ni tror. Vi har fått ett par svar redan. Ja. De flesta landar femte, åttonde plats som det ser ut nu. Sen är det lite jämnt mellan första till fjärde eller nionde till tolfte. Än så länge är ingen som röstar på att ska komma 13 eller 16 och sen striden. Så det låter lovande. Det är mest Sirius fans som tittar då. Känns bra. Ja, Sirius Norrköping som sagt. Lagen har ju mötts väldigt många gånger. Vi har 16 tävlingsmatcher då. Vi spelar ju även samtidigt som Norrköping i Superettan för 15-10 år sedan och sånt där. Du var ju bortroterad då 2009, såg det ut som. Du var inte med fast du var i truppen. Jag var med i truppen men var inte med i matchtruppen mot Norrköping borta. När vi förlorade på dåvarande Östgötaporten. Vi har ju haft rätt tufft mot Norrköping i alla fall om man sammantaget då. De har vunnit 10 matcher, Sirius har vunnit 4 matcher och sen har vi 2 oavgjorda. Vi slog ju dem faktiskt borta förra året och sen 2018 hade vi 1-1 här hemma då. Mm. Finns även ett publikrekord faktiskt här på Studenternas med de förutsättningar som var innan så att säga. Och då var det 8592 åskådare då 2007. Jag var faktiskt här på plats. Var väldigt ung då, ska sägas. Ja, och jag var inte ens på plats. Nej, det var före din tid i Sirius. Före min tid i Sirius. Strax innan. Härligt. Jag tror faktiskt att vi gör så att vi tar in dagens första gäst som står och stampar. Och det är Sirius tränare Henrik Rydström. Välkommen. Tjena Henrik. Hej. Tjena. Kul att se dig. Jag har micken eller? Ja, den får stå nära. Det blir perfekt. Ja, bra. Jaha. Mm. Då har det varit 2 stycken matcher i Stockholm. Yes. Borta matcher. Ja. Vad är dina intryck från de matcherna? Att lag har fått allt större respekt för oss och anpassa sitt spel i bitar efter vad vi gör. Det var väl tydligt mot AIK, även om det också berodde givetvis på att jag hörde knappt mig själva nu, men att de också var i en situation där de
var desperata, men de vågade ju inte spela upp nerifrån utan bara lyfte den och så blev det en matchbild därefter. Va? Men tycker att vi mot Hammarby var bra och sen var vi besvikna på hur vi avslutade matchen mot AIK. Förstod på både dig och Elias där att ni var mer besvikna på genomförandet än på matchplanen så att säga. Var det väntat som AIK ändå agerade? Ja, alltså vi vet ju vad de spelar för typ av försvarsspel och det är ju intressant liksom. De spelar ju man-man över hela planen och det hade vi tränat på och hade metoder för. Det som vi kanske inte hade förväntat oss var ju att de själva inte ens skulle försöka spela nerifrån, alltså ens om de hade bollen under kontroll, utan det var att lyfta den in på planhalva direkt. Men så är det ju, då får vi ju bli bättre på att hantera det och komma loss när väl vi har vunnit bollen. Och det lyckades vi inte riktigt av olika anledningar. Dels för att AIK var bra i sitt pressspel och dels var vi lite, ja, vi var fega kan man nog säga det. Men det hoppas vi att vi justerar till idag. Ny chans snabbt in på igen då. Mm. Men då har vi Norrköping idag. Ännu en, liksom på pappret, väldigt tuff motståndare då. Mm. De har ju räknat som topplag i flera år men ofta gått lite under radarn. Nu är de ju väldigt hypade och har ju ännu inte förlorat då. Nej. Vad säger du om Norrköpings start i år? Ja, men jag tycker de är inspirerande att titta på utifrån hur vi tänker. Vi vill bedriva fotboll. De har tålamod, de flyttar bollen, de är duktiga i trånga ytor och de attackerar väldigt mycket. Så det blir kul att få se vad vi står i förhållande till det. Kan vi hantera deras offensiv? Kan vi själva skapa problem för dem med vår offensiv? Men det är väl det lag som jag tycker kanske spelat den mest... Alltså, det är ju tyck och smak, men mest positiva fotbollen. Där de, annars tycker jag det har varit rätt mycket i många matcher, många lag som bara prioriterar säkerhet. Men Norrköping är ju inte ett av de lagen. Mm. Jag och Oskar har pratat mycket här, både när det gäller Norrköping och Sirius. Vi har ju förstås tittat på matcherna här och pratat om press. Mm. Spelet då. Oskar, du hade lite tankar. Men det, du var inne på det redan, men just att hur mycket ni grottar ner efter AIK-matchen, att ert pressspel som någonstans har varit ganska signifikativt för er i inledningen av årets allsvenska inte såg ut som det har gjort tidigare. Eller hur mycket det handlade om att AIK hade någon form av ovilja att spela bollen nerifrån? Ja, med det sistnämnda. Mm. Liksom, det blev aldrig ens en möjlighet att komma in i den organiserade pressen som vi vill åt. Mm. Och då blir det en annan typ av, alltså blir det mer press vid bollvinst. Bollvinst kanske vi inte pressar så mycket. Men just när det har varit en duell och det blir en andra boll, hur snabba vi var där. Där tycker jag ändå vi, alltså det var ju, alltså jag tycker vi stod upp i fighten. Det var köttigt och sådär va. Och det är en utvecklingsbit för oss. Men jag tycker vi ändå gjorde det bra. Sen, som jag sa, jag tycker vi tappade sista kvarten på den matchen. Och då var det framförallt vårt pressspel. Jag är inte nöjd med hur vi pressade med våra spelare längst fram sista kvarten. Vilket vi också var tydliga dagen efter när vi hade matchgenomgång. Att vi måste hålla i det hela matchen. Sen kan motståndarna vara skickliga såklart. Men då får man ju springa hem och det gjorde vi inte. Nej. Och idag är ett Norrköping som däremot gillar att spela bollen bakifrån och har hyfsat skickliga spelare i den här backen att göra det. Gillar att slå hål på motståndarens linjer och så vidare. Mm. Ny chans att äntligen då efter en match uppehåll i det pressspelet få göra det igen. ja men exakt. Sugi bara står och frustrar i omklädningsrummet nu. Han vill in i pressen. Ja. Men där är kanske då Norrköping också bäst i allsvenskan. Vi har varit bra också i det, men det blir om AIK var ointresserade så kommer ju Norrköping vara väldigt intresserade och är skickliga i det. De har ju haft det, eller vi såg ju mot Örebro här, att Örebro gjorde en väldigt bra första halvlek tycker jag. Där inte Norrköping kom igenom på det här, till den här enormt farliga offensiven som de har med liksom alla möjliga hot. Då. De käkade sig in i matchen och gjorde en betydligt bättre halvlek Norrköping. Men hade ju vissa problem med uppspelen där Norrköping tycker jag, med från vissa backar i alla fall. Mm. Är det något ni tar fasta på som en liksom... Att ni kan utnyttja på något sätt. Ja, sen Örebro låg ju i väldigt lågt i 4-4-2. Vi alltså
Jag vill ju att vi gör ett försök att ta kommando över matchen. Och vi har känt att det har blivit väldigt bra när vi kliver framåt i den pressen. Det finns alltid en fara med det för att du kan öppna upp ytor. Och som sagt, Norrköping är skickliga. Men jag tror ändå att vi vill göra det hellre än att bara ligga och bevaka. Vi vill se till att vi kliver framåt och ändå stänger passningsvägar in och gör det svårt för Norrköping. Men det är ju, man pratar ju ibland, jag vet inte vilken tränare det var som pratade om den här filten. Liksom man har en filt som är lite för liten och sen fryser man om liksom ansiktet. Då drar man upp den, ja, men då fryser man om fötterna och sen tar man den till fötterna. Så är det ju med försvarsspelet med. Liksom, Örebro valde att försvara sig väldigt lågt. Vi vill vara ett lag som kan göra det också om motståndaren spelar förbi oss, men det är inte första ambitionen. Men det går däremot som Malmö. De orkar i 60 minuter. Malmö satte ju hög press då. Ja. Vi är kanske bättre tränare än Toivonen. det vet jag inte, men det finns ju, det föder ju synergieffekter och som jag, utifrån de spelarna vi har med, de tycker om att pressa och då varför ska man, vi ska ju göra det vi tycker är roligt. Ja, det låter bra. Ja. Vi är ju nyfikna på startelvan där och den har ju släppts, men vi tänkte att du skulle berätta om den och dra den. Ja, men vi har Lukas i mål och sen en backlinje med Kalle, Tim, Hjalmar, Acke och sen har vi Adam och Elias framför och sen så har vi de positionerna är lite flytande på dem, men vi har Nahom och vi har som en, ska vi kalla den tia, och sen så har vi Steffo, Sugi och Mo som trion längst fram, om då Nahom inte räknas in i trion utan flyter lite fritt. Mm. Så får ni försöka få ihop vad det är för sifferkombination på. Ja, vi har ju redan, Oskar är ju vass på det där som tränare, så att han har ju redan analyserat det där förstås. Min fråga där är egentligen med huvudspelare då. Vi har ju sett dem att sätta upp Lauritsson till exempel. Där var ju livrädd. Han behövde 30 sekunder mot Malmös mittförsvar för att servera Almqvist. Så hur löser vi huvudspelet där utan Jarl ska jag säga, och Kebba då? Ja, precis. Jag tycker att Hjalmar är bra i huvudspelet och sen så handlar det om också se till att även om man vinner första duellen, om nu motståndaren gör det så ska de inte få göra det så nära vårt mål utan så tar vi andra bollen. Sen kan man ju försöka se till då att bollen inte ens kommer in. Sen har vi Jalle på bänken så får vi väl knuffa upp Jalle och baxa in han på planen och så får han stå där och stångas. Härligt. Ja, vad bra. Men jag tror vi nöjer oss där och önskar stort lycka till idag då. Tack. Tack för att du kom hit. Ja, tack. Stort lycka till. Härligt. Jaha, vi ska också passa på att tacka Aveo Ljudteknik för utrustningen. Som vi hoppas funkar bättre idag med ljudet. Det var lite problem med någon mic här förra gången. Vi sliter på här för att få bästa möjliga upplevelse för er som tittar. Vad säger du om Henkes kommentarer här? Som vanligt, väldigt klarsynt och rätt på många saker. Intressant fyrbackslinje. Vi har sett en ganska framgångsrik 3-4-3 senaste veckorna. Om det handlar om eget material, varför man spelar med fyrbackslinje eller om man handlar om motståndarna, återstår att se. Mm. Men intressant val i varje fall. Vad säger du om huvudspelet där som jag var inne på? Det är ju inte bara Lauritsson. De har ju även Totte Nyman där och övriga backspel eller försvarsspelare är rätt starka på hörner. De har relativt stora, många centimeter, rätt många kilon också. Och både på fasta situationer men också ett inläggsspel. Det blir intressant som man säger själv. Hjalmar Ekdal, duktig på huvudet. Inte den första man pratar om. Inte lika stor i kroppen som varken kanske Kebba eller Daniel Jarl. Tim Björkström också en relativt liksom stadig mittback som har varit med länge. Också ganska underskattad på huvudet i och med att han inte är 2 meter lång och ser ut som ett hus. Jag tror att de ändå har såklart att de har bra koll på den aspekten av matchen också. Vad
Vad säger du? Vi pratade ju med Rydström om bortamatcherna här i Stockholm. Ja. Vad har du för intryck? Jag vet, jag skrev till dig, jag var lite nöjd att jag hade kollat så mycket. Då skrev du, ja, vi hörs imorgon, jag ska bara kolla på AIK-matchen igen. Ja. Du är rätt seriös i analysen där. Ja, jag försöker. Och sen om det var så bra att se den igen, vet du, tusan, för det var ingen rolig fotbollsmatch. Nej. Då var Hammarby-matchen desto roligare. Mm. Där jag tycker att det är första gången som jag upplevt att man blåser av en 0-0-match på Tele2 för Sirius och känner att fasen, vi skulle haft mer. Mm. Och det säger någonting om Sirius 2020, men kanske också lite om de förväntningar man haft på Hammarby. Mm. Att de inte kanske har infriats. AIK-matchen var ingen rolig upplevelse, framförallt inte första halvlek. Som Henrik också pratade om, att AIK någonstans, kanske i desperat behov av poäng, jag vet inte, spelade, eller att de hade sett saker i Sirius som de ville straffa. Spelade i princip enbart långt upp, ställde upp 5 spelare i Sirius backlinje och jobbade på skarvar från Felix Michel, Henok Goitom på snabba spelare som Tom Strandegård och sådär. Så vi hade ju svårt att spela oss ur deras press överhuvudtaget, så det var ju otroligt jobbigt att titta på. Ja. Pratade med Christer Abrahamsson, han sa samma sak. Alltså, han var helt slut efteråt. Ja. Och även då den offensiva pressen som vi har varit bortskämda med, som du var inne på här. Jag har ju berömt Rydström tidigare att det har sett så konsekvent ut, att vi har varit så jämna genom matcherna och även mellan matcher. Det är egentligen bara Falkenberg då, en halvlek, och AIK nu på gräs. På naturgräs. Vi är på det igen. Falkenbergs matta var kanske inte nyklippt och nyvattnad. Friends gräs diskuteras var och varannan dag i media. Så att inte de bästa gräsplanerna, påminner inte så mycket om den här som de är vana att träna på och spela på. Men återigen, AIKs första halvlek sett till deras press var väldigt, väldigt bra. Mm. De fick det där man-man-försvarsspelet att fungera väldigt väl. Jag hade väl förhoppningar att Sirius någonstans ett rörligt anfallsspel skulle göra att man kunde spela loss dem. Men de gjorde väldigt bra och fick väldigt bra betalt för det. Ja, spännande. Vi ska ta in nästa gäst. Vi säger välkommen till Norrköpings Jens Gustafsson. Hallå! Hej. Tjena! Välkommen, välkommen hit! Välkommen. Jaha, vi pratade med Rydström här innan. Vi är förstås nyfikna på att höra. Ni har ju fått mycket beröm för er säsongsinledning. Vilken match skulle du säga att ni är mest nöjd med? Ni har ju ännu inte förlorat. Du får välja om du tittar på resultat eller insats. Ja, det är svårt tycker jag. För att det har varit ett antal olika matchbilder som jag tycker mest nöjd är med att vi har hanterat olika matchbilder, så att jag kan inte peka ut en speciell match. Det som vi uppskattar när vi ser ut som vi gjorde i andra halvlek mot Örebro, så kan man säga, senaste match. Jag och Oskar faktiskt pratat om precis det, så det var ju bra, rätt svar då. Vi har tittat lite på hur ni hanterar olika typer av försvarsspel. Ja, men era två senaste matcher har sett väldigt olika ut. Först ett väldigt taggat Malmö på hemmaplan på naturgräs som klev desto högre. Och man ändå framförallt jämför med hur Örebro såg ut när ni fick spela hemma senast. Som låg i väldigt tajta linjer, 4-4-2, som de kanske inte alltid spelar och på egen planhalva. Hur mycket förbereder ni er på att sköta era offensiva eller era uppspel? Sätt till hur motståndarna ställer upp, eller är det mer att ni har er idé och era principer som ni i så fall behöver skruva på och vara ännu vassare i? Det är en ganska klurig fråga. Å ena sidan så anpassar vi oss inför varje motståndare, samtidigt som vi har en identitet som är det är så här vi ska gå tillväga. Så att det är en lite tudelat svar på det. Ja. Men vi anpassar oss absolut efter hur motståndarna agerar. Och sen vet man aldrig det, och då måste man luta sig tillbaka mot de principer som vi har. Och vad tror du om idag? Ett Sirius som ni såklart har scoutat? Lite närmare tror jag. Jag tycker att Sirius har inlett allsvenskan väldigt, väldigt bra. Överraskat en hel del på mig. Jag kommer ihåg, vi satt och såg premiären mot Djurgården där vi trodde att det var Djurgården som skulle se ut som Sirius såg ut, om jag ska vara uppriktig. Så att och sen tycker jag det har fortsatt. Så jag är imponerad över hur Sirius har uppträtt i alla matcher, måste jag säga. Mm. Med det sagt så kommer vi idag också behöva anpassa oss till hur olika matchbilden blir. De flesta lagen kommer säkert att uppträda mer likt Örebro än vad jag tror. Sirius kommer inte att uppträda likadant som Örebro gjorde senaste matchen, till exempel. Vi har ju hybris, så vi pratar med Rydström att vi är mer som Malmö. Vi orkar längre i pressen också. Ja, det är bra. Nej, det är bra. Vi fick en fråga från tittarna faktiskt. Vi har ju kört det här några gånger nu, så då börjar bli fler tittare, och då var det en fråga då om du är sponsrad av Fred Perry. Jag känner mig
tvungen att fråga dem med tanke på, är det ett samarbete du har där? Snygga grejer. Snygga grejer. Ingen kommentar. Nej. Ni startade ju lika då, både Malmö och Örebro startelvan. Så vi är nyfikna på hur ni ställer upp idag. Ja, alltså Tarn fick vi ju byta ganska tidigt i match mot Örebro. Då kom Andreas Blomqvist in och så som vi spelar då, det är så vi startar idag. Det innebär att vi har Isak Pettersson i mål. Vi har samma backlinje med Henka Lars ytterbackar och Filip Rasmus. Mittbackar, tre man på mittfält som Isak Bergman, Erik och Alexander Fransson. Och längst fram spelar då Blomma, Totte och Sen. Fick du bra effekt där när ni kastade in Levi? Och du sa ju det i pausintervjun där också att ni ville få igång båda kanterna. Men han börjar på sidan ändå då? Han är inte riktigt redo för att starta. Så är det. Oskar, har du något mer eller har det kommit något från chatten? Inte så mycket här. Det handlar mer om Sirius av förklarliga skäl kanske. Men intressant också att titta på hur ni spelar upp bollen. Att ni vill gärna slå lagdelar och ni har backar som gärna gör det centralt. Ni vill få rättvända spelare bakom motståndarnas linjer. När lagen centrerar för mycket på er så kan ni ändå straffa dem med duktiga kantspelare. Så att ni är ett svårt lag att försvara sig emot. Det gäller att ha så många vad ska man säga, vapen som möjligt. Ja. Så att stoppa stenar så måste man kunna använda det andra. Det är, så vi har byggt allting. Ja. Och det har ni gjort bra hittills. Ja. Ja, tack för att du kom hit. Tack själv. Lycka till. Ha det så bra. Lycka till. Hej. Ja, härligt. Det var en bra analys där vi hade gjort. Ja, tycker det. Mm. Han höll med i mycket tycker jag. Ja. Det kändes som. Ja. Men det märks att du är tränare. Ja, kan du kommentera mer då nu när vi har hört båda tränarna? Man märker ju på Norrköping, de har ju ett självförtroende, liksom värdigt en serieledare och har ju det här flytet att de tror på det. Man ser när de Örebro gör en bra halvlek så ser man att de tror på det och det är liksom ingen oro. Nej, och jag tycker man märker också att Jens är väldigt fötterna på jorden, väldigt ödmjuk inför uppgiften, en väldigt respekt för Sirius. Samtidigt som de såklart har en oerhörd tro på det de gör och det han också nämner med att de har så pass skaffat sig så många vapen i anfallsspelet som möjligt. Det är ju bara att titta på de spelarna som startar och vad de är, dessutom kan kasta in. Att de kan avgöra fotbollsmatcher på väldigt många olika sätt. Mm. Det är inläggsspel, det är genombrottsspel och så vidare. Så jag förstår att han ändå är nöjd just nu. Men ser du att det finns någonting som vi kan utnyttja då för att få ett framgångsrikt resultat idag? Jag tyckte att Örebro hade om en korta period där mot Norrköping borta där de lyckas spela sig förbi Norrköpings första press och någonstans etablera ett visst bollinnehav på Norrköpings planhalva. Då tycker jag att det finns absolut lägen att liksom skapa målchanser på ett eget spel. Och där tycker jag såklart att Sirius är betydligt vassare i det spelet än vad Örebro var. Och det är det jag hoppas att man kommer kunna få se idag. Att Sirius vågar hålla i bollen och göra det man är bra på trots att det är serieledarna som är här på besök. Nu ställer vi upp med Jocke Persson då som... Nej, det gör vi inte alls. Nej. Sorry. Han är med på bänken. Vad är det jag ska fråga? Bänken. Kennedy spelade ju 30 minuter senast, men nu är inte med i truppen. Vad är det något taktiskt där? Det jag tänkte på Jocke var ju att Örebro lyckades ju hota lite i djupled. Nu har inte vi haft det spelet, men är det någonting taktiskt tror du som vi kan söka i den här matchen att kunna få till sådana omställningar som Örebro fick? Det är klart att det kan vara så. Sen, nu har vi inte Rysum kvar här, men det är klart att de tar ut det lag och den trupp som de tror har störst chans att ta poäng mot Norrköping. Och är då Kennedy inte med i den av olika anledningar så är det såklart finns tankar bakom det. Jocke är ju en väldigt duktig UPS-forward och springer väldigt mycket och som Rysen pratar om också i och med att de också är väldigt nöjda med det pressspelet de har. Det bygger på att spelarna springer. Så att då har de uppenbarligen sett saker i träning och i de minuter som Jocke har fått att han är duktig i det. Vad säger du om Kennedys insats senast då? Men jag tycker ändå att han gör det någonstans man hoppas få se lite mer av. Att när han väl får minuter så ser man ju att han vill skapa saker och han är ganska giftig. Nu var det väl en två halvchanser sist och så, men framförallt att han kommer in och är hungrig och vill påverka resultatet. Och det är väl det han behöver göra varje gång han får chansen. Och sen är det klart att det råder inga tvivel om att det är en duktig fotbollsspelare och en duktig forward. Han har gjort mål i alla de allsvenska klubbarna han spelat i. Så att, det finns ingen anledning att tro att han ska göra mål här när han väl får spela sen. Härligt. Jag tänkte vi skulle bara ta en snabb titt på tabellen innan vi ska ta in nästa gäst. Jag tror att vi har den förberedd där. Det går ju snabbt i den här jämna tabellen när man förlorar. Vi har ju legat i toppen så att säga. Jag hade ju hoppats på att det skulle bli en seriefinal här idag. Nu har vi halkat ner lite igen.
Ja. Hur mycket sätter sig eller riskerar en sån här match att sätta sig i huvudet på spelarna i det här tuffa schemat ändå? Nu har vi Malmö nästa söndag också. Och Norrköping. Jag tror att man måste, så här superklyschigt, men man måste ta idag och inte tänka på vad man har härnäst och inte tänka på vad man gjorde senast mot AIK, utan nu är det Norrköping som är seriens just nu överlägset bästa lag. Jag tror inte man har möjlighet att tänka på hur det ser ut nästa match, utan man behöver ta idag och sen... men det är väl klart, man serien börjar väl så här sätta sig lite, men jag tror att det är först efter, liksom, när vi börjar prata efter halva serien som man kommer se hur lag som både Sirius, de kanske mer bottentippade nykomlingarna, har de fortsatt att ta poäng? Det är eller? Ju det experterna tror, ja, nu, när det har varit lite favoritsegrar så att säga förra, ja, årgången. Du har AIK, Hammarby, IFK Göteborg på 9-11. Det är lag som har bredare trupper än de flesta lag. Hur kommer de se ut om ett par omgångar? Det blir mycket spännande att se. Mm. Nu ska vi ta in sista gästen för idag då, som en liten bonusgäst som vi fick ny som var här på plats. Så vi välkomnar Linus Hallenius. Välkommen. Tjena. Tjena. Hej. Tack. Välkommen. Du får stå ganska nära här så backar jag undan lite grann. Jaha, Oskar, du har den frågan direkt. Ja, men det är klart att man blir nyfiken. Det skrevs väldigt mycket när det var dags att komma hem nu. Många klubbar inblandade. En av dem var det klart för IFK Göteborg och andra dagen så ville de såklart ha tillbaka dig till att vinna Superettan med Sundsvall. Hur kommer det sig att du föll på Norrköping? Det var väl ett beslut som växte fram mer och mer. Det var ett väldigt tydligt intresse från Norrköping och såklart väldigt smickrande att de är så intresserade när de går som tåget redan. Så det skulle vara roligt att få vara med på det. Mm. Inte tråkigt att komma hem och vara med och vinna ett SM-guld? Nej, precis. Det känns helt otroligt egentligen att det blev så här. Och de spelar fantastiskt bra, så för mig handlar det väl bara om att försöka komma i form och få vara en del av det här fantastiska laget. Och hur nära är matchform? Ja, jag löpte ju. Ja, jag såg det. Det såg. Men det är väl en bit kvar såklart. Ja. Jag har haft ett långt uppehåll, men samtidigt så känns det skönt att jag har fått de här två veckorna, ja, och gnugga på, lägga in lite extra löpningar och sånt där och komma in i lagträningarna så mycket som möjligt. Och så sen så hoppas jag att jag ska vara i relativt god form när jag blir spelklar, men ändå slussas in med förstånd. Bra. Hur mycket koll har du på Allsvenskan då? Har du sett mycket Norrköping? Jag tänker förstås på Sirius också då. Det är det. Tittarna här är ju framförallt Sirius. Vi undrar ju vad du har för analys av Sirius i år. Alltså jag brukar titta väldigt mycket i Allsvenskan. Förra året såg jag hela tiden när jag hade stuckit. Men jag tycker att det har varit lite tråkigare när det inte är någon publik. Alltså jag vet inte varför, men det är bara någon känsla. Så jag inte kollar lika mycket som jag brukar. Men Sirius har helt klart imponerat. Jag såg matchen mot Hammarby och det känns ju som att de har varit bättre än nästan alla motståndare de har mött i år. Många spelare som jag tycker har gjort det väldigt bra. Så jag tror att det kommer bli en rolig match att titta på idag. Vad tror du om matchbilden då? Vi pratade lite med Jens här innan att det har varit olika försvarsspel ni har mött med Malmö och Örebro. Olika typer av press. Vad tror du om matchbilden idag? Jag har inte koll på hur Sirius vill ställa upp riktigt. Men alltså vi i Norrköping vill väl såklart kontrollera matchen och ändå känna att vi har koll på... Ja, få bestämma liksom hur matchen ska se ut, men får väl se. Jag vet inte om Sirius kommer komma ut och verkligen pressa högt eller om de kommer falla tillbaka. Det blir spännande att se. Får vi snart se. Ja, ja, men härligt. Vi har ingen fråga från chatten där till Linus. Nej, inget här. Nej, men vi tycker det är väldigt kul att du är tillbaka i Allsvenskan. Ja, fast tack så mycket. Vi ser på plan snart. Tack, det är skönt att du inte är med idag. Ja, de klarar sig väldigt bra utan mig, men jag ska försöka hjälpa till lite här i höst i alla fall. Ja, härligt. Ja. Kul att du kom hit. Tack så mycket. Lycka till. Härligt. På det temat så är det ju hög tid att titta till tittarfrågan där då. Ja. Du uppdaterar där. Ska vi se vad tittarna tror om säsongen, vart vi kan landa. Fortfarande övervägande majoritet på plats 5-8. Så det är nästan 50% av rösterna landar där. Och det är väl inte helt orimligt när man tittar på vart man ligger idag. Ett par procent som tror att man kommer hamna 1-4. Om det är önsketänkande eller
Så. Sen är det också en större del då som tror på 9-12 och så är det ytterst få som tror att man ska behöva blanda sig i bottenstriden. Ja. Nej, vi ligger ju där nu, så det är bara att vi hoppas att vi fortsätter på samma inslagna väg då. 5-8 tackar jag inte nej till. Nej, det tar inte. Vi. Ja, ja, exakt. Nej, men härligt. Med det så ska vi runda av. Stort tack till Christian och alla andra som sliter runt omkring här med att få gäster på plats och serva oss med teknik. Och du fick en bulle här innan också, kaffe, ja, av Ian Sirelius. Ja, så det, han är snäll ibland. Bra service. Ja. Kul att ni är med och tittar. Vi tycker det här är superroligt. Så vi ses igen förhoppningsvis då hemma mot Malmö söndag kväll då, om en dryg vecka. Ja. Tack för att ni har tittat. Tack så mycket. Ha det bra. Ha det. Och vi är ett blåsamt gäng. Sanne visen på studenternas. Så nu går det fräng. Tja-la-la-la-la-la. Tja-la-la-la-la-la. Tja-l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 a. Heja IK Sirius. Tja-la-la-la-la-la-la. Heja IK Sirius. Till proppen ska vi gå. Sirius! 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 Som slår tålmodigt år efter år, drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår, föränder svarta och